Alltså det är, vi är inte ute i någon kris. Om man tittar hur det ser ut i resten av världen så är det fortfarande extremt många personer som har tvingats lämna sina hem, som har söker sig till andra länder. Vi ser fortfarande att det är många som söker sig till Europa. Vi ser hur länderna i södra Europa försöker stänga sina gränser för att de också inser att de klarar inte av det mottagandet. Och nu återinför vi regler som är bland de mest generösa i EU. Vi vet hur det slutade förra gången. Vi vet vad som har hänt varenda gång den här sortens politik har fått styra. Det är inte humanitärt. Det gör det lönsamt att splittra familjer, skicka dem i förväg. De här siffrorna som Migrationsverket har tagit fram, det påtalar de själva är ytterst oberäkneliga siffror. De har inget tydligt underlag. Det är uppskattade i princip från ingenstans. Alla tidigare prognoser har nästan alltid överträtts. Det är luftsiffror som passar in, som inte har någon ordentlig underlag och som riskerar att väldigt, väldigt tydligt skicka signaler om att Sverige är återlönsamt att ta sig till. När det handlar om integrationen så är det också intressant. Här tar man ju bort försörjningskravet för den här gruppen. Vi har svenska medborgare som har svårt att ta hit sin familj, som får vänta i år, som kan försörja sig. Det finns alla möjligheter att återförenas med sin familj om man anstränger sig, integreras och kan försörja dem. Men det kravet tar man bort.